Ja, ska vi köra eller? Jag fattar inte. Du ska inte fixa ditt hår först då. Hej och välkomna till en Snapchat-grej. Snapchat-grej. Nej, nej. Första frågan ut är från Anton Silander. Hej, min fråga till dig är, hur många år är du? Det var så dåligt så jag skiter i att svara det faktiskt. Nästa är från Martin. Och Martin? Mattias mustasch. Varför kallar du dig för Mattis muffer? Alltså, nej. Nej. Det här var allt för den här kunden igen. Ja. Ha det jävligt gött nu så hoppas vi att vi faktiskt inte ses som mer. Nästa fråga är från King och Matte. Tja Matte, du är bäst. Min fråga till dig är du tillsammans med Matilda? Mycket bra fråga där. Och svaret på den här frågan är... Jag kommer på din och Matildas bröllopsdag. Men vad fan är med... Jag fattar inte, varför tror alla att vi är ihop? Bara för jag knut... Hej Matte! Våran fråga till dig, det är hur lång tid det tog för dig att lära dig dina stunts. Nice, du kan ju stunta också. Yes, jag är lite stuntare om man säger så. Jag började mycket så här, träna upp så här, vroom, men man gasar, kommer till balanspunkten. Så det tog kanske... Ja, jag kan inte stunta. Jag har inte, jag... Hur lång tid tog det för dig att stunta? Jag vet inte, jag började ju typ stunta för några månader sedan, men alltså... Eller vadå, vad ska jag säga typ? Alltså jag lärde mig på typ 2 veckor, men alltså... Ja, det var allt för mig. Så, väldigt bra fråga där, Cecilia. Då skickar jag en till. Ja, oh, vi älskar dig. Vi älskar dig och din kanal också så. Vad är ditt sämsta och bästa betyg? Mitt sämsta betyg det är E faktiskt. Och mitt bästa betyg är E. Nej, det var skämt. Mitt bästa betyg är B. Fan, det är... Nej, det är det, jag lovar. Vad har du som moped? Yes, vad är för moped? Yamaha Ludix, nej, en Peugeot Ludix, en riktigt bra moppe. Rekommenderar verkligen inte för den är dålig. Den är inte så bra som den ser ut att vara. Den här mustaschen, vad skulle du göra om du var tjej för en dag? Det låter ju ganska nice. Jag skulle pissa. Jag vet exakt vad du skulle göra. Jag vet exakt vad du skulle göra om du var tjej. Eller jag vet inte om det är bara jag som tänker så. Vad skulle du gjort, Rebax? Jag vet exakt vad du tänker också, så du behöver inte säga det. Chips? Eller gods? Det beror verkligen på vad man är sugen på. Ibland när man sitter och gibbar CS så är det jävligt gött med... Ja, godis, men man är inte liksom så fettig om fingrarna på musen och sånt. Men när man bara sitter och chillar, då är det faktiskt jävligt gött med chips. Så det var en väldigt utmärkt fråga där. Från... Jag kommer inte ens ihåg den bara. Han vill inga tjejer att kommentera. Är de sura på mig då? Det är smush. Vad är ditt favoritspel? Mitt favoritspel just nu ska jag säga CS. Jag började köra det för några dagar sedan. Och jag är inte bra på det riktigt än. Jag börjar ju få in mina DMG-skills som jag var en gång i tiden. Men ja, det är faktiskt nog mitt favoritspel, måste jag själv säga det med egna ord. Vilket är ditt favoritspel? Kommentera det nere i kommentarsfältet. Inte för jag kommer läsa dem, men... Hej Madde! Det var en bra fråga. Det var en riktigt bra fråga där. Tjena Matte. Jag undrar bara hur du fixar ditt hår. Det ser ju jävla säkert. Så här fixar jag mitt hår alltså. Ja, det är fett. Blandat med lite smör. Ja. Tjena, tjena Matte. Hoppas du mår bra idag. Min fråga till dig är, hur dum i huvudet är Johan från 1-10? Ja, Johan är jävligt dum i huvudet. Så att om 1 är jävligt dum... Så, nej, 10 måste vi göra ändå. Då får den en stark 10 faktiskt av mig. Det var allt för mig, över till Västtrafik. Tjena och välkomna till Väst, eller jag menar Västtrafik. Nästa fråga är från en flaska lemon. Är det inte lemon, inte lemon? Lemon är det. Ja, lemon. Yes, i efternamn heter jag faktiskt. Kolla upp mig på Eniro eller hitta min DSS så ses vi där. Vi har en här från Simon Ketchup. Han heter faktiskt så. Snorta peppar. Nej, ditt bitch.
Fy fan vad tråkigt, jag kommer inte ens, det var inte ens en fråga, fan. Marcus har skickat in en fråga för 45 sekunder sedan. Matte, har du varit på Dreamhack Summer? För jag tror min kompis såg dig. Matte, har du varit på Dreamhack Summer? Ja, jag var på Dreamhack Summer. Matte. Oh, där fick jag till den, där fick jag till den. Vad skulle du gjort om du fick 5 miljoner kronor? Om jag fick 5 miljoner kronor så skulle jag skulle ha fått 5 miljoner kronor, skulle ha köpt mycket grejer till YouTube, skulle ha satsat hårt på YouTube. Hejsan Matte, har du varit på Dreamhack Summer? Matte! Alltså nu börjar det bli en trend med Dreamhack Summer. Ja. Förut var det köttbullar, men nu har de gått över till Dreamhack Summer. Uh-huh. Alltså fan, det var roligt den första gången, alltså fuck. Men jag har varit på Dreamhack Summer, och jag kommer på Dreamhack Winter också för den delen. Nästa fråga är från... den snyggaste i världen. Tjena Matte, varför kommer det inte upp några Minecraft-videos längre? Tjena snyggaste i världen. Det är så att jag faktiskt inte spelar Minecraft längre. Kan ni föreställa mig nu att sitta och spela Minecraft? Så som jag håller på. Nej, det kan inte. Nu har vi nästa fråga här från en tjej faktiskt. Tina. Tjena Tina. Frågan försvann. Nej. Gillar du hennes tofflor? Om jag gillar hennes tofflor... Jag är inte seriösa frågor. Allvarligt. Jag är trött på den här skiten nu. Hej, vad tycker du om karamelliserad lök? Jag tycker det själv är jättegott. Hej, jag har AIDS. Nästa är från Stigge 02. Stigge? Mm. Utan seriösa. Gillar du rosa snoppa? Det här var faktiskt inte... Matte? Den här skärmen kostar typ 3000. Vilka videos tycker du mest om att göra på YouTube? Jag skulle säga att det är Snapchat. Nej, men jag skulle säga att det är möjligtvis. Men jag gillar faktiskt att göra stuntvideos faktiskt. Redigera dem. Det är nog mina favoriter. Sen gillar jag även att jag gillar nog att göra de flesta videos förutom Snapchat Q&A. Gillar du köttfärssås? Ja, alltså jag hoppar nu. Alltså jag hoppar nu. Jag gör Matte, kan man inte ta upp detta först? Nej, Matte, du kan inte. Jo, vad då? Jag hoppar nu allvarligt. Nej. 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 Matte. Ah, nej, Matte.